Den här lektionen, den heter ju Brott och straff. Och då kan man alltså bara i titeln där se att det finns en relation mellan ett brottsligt agerande och den rättsliga påföljden, eller det vi kallar för straffet. Det finns dock, och det är viktigt att känna till innan vi börjar exemplifiera brottsligt agerande, vissa så kallade ansvarsfrihetsgrunder som gör att den där relationen mellan agerandet och rättsliga påföljden bryts. Alltså, man kan göra någonting som visserligen i och för sig är brottsligt enligt bestämmelse i strafflag, men man slipper ändå den rättsliga påföljden. Och nödvärn, det är en sån här ansvarsfrihetsgrund. Och nödvärn då, det betyder att vem som helst, det som i lagen ofta uttrycks då som envar, har rätt att använda så mycket våld som nöden kräver i en trängd situation. Och då kan alltså nödvärn utgöra grund för så kallad ansvarsfrihet. Ska gå in i mer detalj på detta genom att vi ska titta på lagens formulering om nödvärn. Och då står det så här i brottsbalkens 24 kapitel, första paragraf. En gärning som någon begår i nödvärn utgör brott endast om den med hänsyn till angreppets beskaffenhet, det angripnas betydelse och omständigheterna i övrigt är uppenbart oförsvarligt. Alltså, ni ser, uppenbart oförsvarligt. Där kan man alltså se att ett agerande kan vara för mycket, om man säger så, för att det ska klassas som nödvärn. Säg att man har brukat alldeles för mycket våld i en situation som inte krävde så mycket våld. Ja, då kan man längre inte hävda nödvärn, för då har det varit uppenbart oförsvarligt. Och då kan man alltså ändå bestraffas för det här agerandet, trots att det kanske från början förelåg grund för nödvärn istället, men eftersom våldssituationen eskalerade och man tog i för mycket så är man inte längre ansvarsfri. Vidare då av den här 24 kapitlets första paragraf så står det att rätt till nödvärn föreligger mot ett påbörjat eller överhängande brottsligt angrepp på person eller egendom. Föreligger också mot den som med våld eller hot om våld eller på annat sätt hindrar att egendom återtas på bar gärning. Mot den som olovligen tränger in eller försöker tränga in i rum, hus, gård eller fartyg eller den som vägrar att lämna en bostad efter tillsägelse. Vi kommer längre fram i våra exempel att se hur detta kan vara, hur nödvärnsbestämmelserna kan användas praktiskt.